sa att jag fick välja. Hello. Oj, förlåt. Jag filmar. Oj, det var djur då. Nej, det var råd. Ja, vi hade lyckats gå till nian. Då var det där sista. Hon cosplayade. Ja, nu vet vi det. Vi vann igen. Teresia, du kanske har någonting att säga till oss. Bitches! Nej, men tack för att du dissade oss, men vi leder. Men hallå, jag var snäll och inte dissa heller. Och Samme. Okej, den här frågan är... Vad säger du om det? Vi är där, vi lägger den i sin favorithör här. Men vi kan inte... Vi träffar här den. Men den kunde... Nej, men det var ju den du sa på att den där hunden visste inte jag heller. Alaskan Husky. Jag kallar... Hallå, det ligger något emellan där. Han lagt som jag säger emellan. Ja, men det är fortfarande... Men... Här är det emellan. Ja, men här är det. Så hur känns det, Alex? Vad gjorde den någonting? Vi hade tipspromenad där vi får fråga om frågor om oss själva. Emil kom ut med 10 kära. Ingen fick över 5 rätt. Nej. För svåra frågor, Patricia. Nej! Jag hade... Sveta, gärna! Ligger du och ligger? Jag hade simpla frågor om mig. Belgien. Vart var han? Han är på väg. Han är väl... Mm. Han är väl... Du kan få se sen när du kommer hem. Nu kan inte vi du är med. Man skulle kunna fråga, vem i rummet är det? Kickar till. Det är ingen på golvet, bara så du vet. Min... Wow, whoops. Sorry. Ja, det är det. Jag bara, ha, du suger. Jag märkte att hon höll på att komma ikapp. Det var att hon gör skynda mig. Din är väldigt sned. Eller det kanske shut up. Din är värsta så här. Kom, kom in. Upp det. Det är låst, din idiot. Kom inte in. Jag bara vänta. Nej, nej! Det blir hon jämt annars. Fan, jag kommer inte, min kommer inte bli lika stor. Nej. Min hinner inte bli lika stor. Nu, oh shit, nu spikar jag. Jaha. Hon spark! Uh-oh. Hej spark! Hej spark! Okej, spark, kom här, kom här. Dude. Spark, spark, kom här. Åh nej, spark! Nej, spark! Nej, nej, spark! Hey. Spark! Hey, fuck you! Nej, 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 åh, oh, det där kommer bli. Spike! Eller vad mer med sånt som går. Här! Vilka har byggt? Hallå, ska vi Falcon Puncher samtidigt? Hallå, nej. Vilka har byggt? Jag och Therese. Den har jag byggt. Ja, jag var snabbare. Men... Okej, okay, så nu... Börja, fortsätt på Emils nu då. Okej. Okay. Samma. Men vänta, nej. Är inte Therese som är stabil ja, redan? Vi fortsätter på min. För fuck! Fortsätt dem. Fuck! Se vad du gjorde! Se vad du gjorde, Emil! Nu får du checka upp dem här, en och en. Därför, Emil, är det ingen bra idé att stå på bordet när ni bygger något ömtåligt på det. Kära, vi var tvungna. Okej, nu ska jag bygga en varmkorv. Det här var jätteenkelt när man var lite. Ja, jag gjorde så här, så gjorde man så. Och så sen så tar man en till. Så där, då har man en varmkorv. Oh my god. Och sen kunde man göra så här. Tjena! Ja, så kan det gå. Det här är först hennes. Det här är våran drink som vi ska äta. Det här är... Ni får döpa drycken. Vänta, innan vi börjar. Döp drycken. Det är cheese... Cheese alla Theresia. Våran cheese alla Theresia. Okej, kör. Och nästa kommer vi att äta cheese då. Ja. Jag ska bli den. Kan vara bra idé. Starta era motorer. Okej. Oh my god. Och sen är killarnas röd. Om vi drar till vatten. Hallå Rasmus, vad heter våra lag? Eller du vet. Aladdin. Aladdin. Fast jag vill ha lag bäst. Okej, är ni redo? För er drink.
Nej! Alltså, jag kommer fan tappa tummen av det här. Åh, det där, nu är det spelet för oss. Nothing has happened already happened. Kan du fixa, kan du lägga den här i Discord? Åh, den attackerar! Så, vad ska vi ha nya i? Den lever! Där ska vi nya ha i. Vi hade blandat på grejerna. Vi hade... Vart är det? Här är det. Funkar så vi får testa det. Ni aldrig nu kommer få till. Vad skulle du ha metat? The bromi. The Greenland exclusive bromix. Yeah. Okej. Okay. Oh, nej, Patricia! Vad fan? Det där skulle ni ju dricka. Okej, Så la du vatten, nu får du dricka vatten. Lukten är inte alls för jättebra. Woho! Vänta, får jag lukta på vatten? Jiva! Det kan gå, det kan gå, det kan gå. Jag vill lukta, jag vill lukta, jag vill lukta. Är det så mycket ungefär ni hade? Ja. Jag måste också få lukta. Ja. Sånt där förrän jag själv ska. Det här kommer inte gå. Är det fem poäng per person? Ja men så om jag dyker upp allting 5 poäng och du inte dyker upp allting med smaker för 1 poäng. Du måste dyka upp allting. Man måste dyka allt på en gång. Nej, alltså ni måste dyka upp allting. Nu får vi så spy lite sånt där. Alltså. Okej. Okay. Kör! 3, 2, 1, drick upp! Det är inte helt jävlar! Vill ni ha en spy? Helt okej! Okay. 5 poäng. Helt va? Alltså, jag dricker hans då. Det går inte att dricka. Lite smoothie, det är typ... Oj, vad starkt. Det skulle ha haft mer vatten och start. Tydligen. Jo. Måste vi ha en sked? Eftersmaken var inte den bästa. Ett poäng till mig bara. Kan du dricka mer? Nej, det gick inte. Kolla Jocke. Har ni sett Jönsson ligga på kollo? Och så har ni grötan. Alltså gud. Okej. Jocke, du får inte extra poäng för att du äter från annans. Men det var ju det. Sorry, han kommer ju inte äta den ändå. Nej. Men han tyckte den var god eller då? För du får inte extra poäng. Får han inte? Han vill det! Va? Han borde bara få... Nej! Hey, nej, jag frågade det först, men jag fick inte. Men det är liksom att man fick extra om man drack upp det som var kvar hos motståndaren. Det här går inte. Men ni bara smakar det, eller? Smakar marshmallow och stoppar i kanel och senap. Ja! Perfekt! Alltså, hade bara chili varit borta... Och jag tror det var snorin som pajade det bästa i den där hårdest. Det kommer fan spira. För det där... Det smakar typ chips, ostbågar, kryddor, inte ens glass. Prova den här nu. Nej, alltså hade glassen varit mer fryst så hade den varit god. Va, nej, det kommer inte. Okej, okay, så 2 poäng hittills i det laget. Och plus 5 då, så 7 poäng där. Så ni ligger lika nu på våra lag. Det tycker jag först, för de är fler. Fast vänta, om Emil äter upp halva då, så borde han få extra poäng som de inte har möjlighet att få samma. Halva av den där. Ja, då får han 1 poäng. Så då ligger... Och då ligger de lika istället. För, ja, de får lika många poäng. Mm. Så alla får lika många poäng. Ja. Jag får roll. Okej, okay, alla får lika många poäng. Så grattis till båda lagen. Jag måste börja ner. Va? Ja. Yes. Blunda. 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 Nej. Vad? Nej. Kom igen. Det kommer vara en hundskit eller något. Nej. Det ska fuckas. Vad tänker ni med? Era idiotiska, infödda, imbasiliska, idioter. Så, vad tycker du om den då? Nej, är du mekanisk jävla? Abort! Nej, jag kommer ju bara nästa. Spike. Du, nu har du ju känns till Theresia. Men, Vänta, prova starten. Den har flera levlar. Vad köper du bara? Den yttersta. Åh, det här är så awkward. Det är inte jag som köper dem, det är min mamma. Alltså.
Det var, ja, i det här fallet var okay, måste du, för det här, det var faktiskt min idé. Nej, det var snus. Ja. Det var min idé det här. Åh, oh, jag hatar dig. Det var hennes idé. Jag hatar dig utan en orsak. Är den vattentät också? Det vet jag faktiskt inte. Varför frågar du det? Jag var bra med. Hur fan ska jag kunna ta med mig den här hem? Och gömma den. Jag kan säga säkert, om ni farsa ser det, kan man säga, det var på tiden. Oh! Apply burn heat. Apply water to the burn area. Alltså, hur ska man... Rasmus, det oroar inte, det finns en kartong också. Med instruktioner och allt. Jag kommer inte behöva några instruktioner för såna här. Ja, okay, så jag känner att du inte använder alltså om du inte bara visar konerna. Alltså, egentligen, jag har bara en fråga. Hur fan förklarar man det här för sin flicka? Hon bara kollar typ ens garderob och hon bara, jag smög och jag bara, jag kan förklara! Eller, nej, det kan jag inte. Nej, du får säga, vill du prova? Alltså... En majskolv och allt! Det passar ju ganska bra faktiskt. En majskolv! Men alltså, vill du veta största anledningen varför jag hittade den? Ja. Jag sökte på en vibrerande majskolv. För att det finns med en yaoi. När de använder det för att hämnas på en kille som typ kidnappade en kille som våldtog honom och allting. Så då kom killen som verkligen gillade den där killen och gjorde det med en majskolv. Så jag hittade, men det var ju kul att köpa. Vad fan läser du, ser du på för yaoi? Det var en konstig yaoi. Men alltså, det... ska inte du bara titta upp och se glad ut? Jag kan inte vara glad med en sån här! Ät den! Oh, oh, alltså, jag har den. Ja, den är den. Den lossar fin och mjuk. Perfekt för bra tillfälle. Jag kan inte säga att Mikael att det är fast jag ska äta på den. Nej! Tog du bild? Nej. Men ta filmade du det där? Ja! Kan jag säga, tog du bilder på det där? Ja, det har gått upp på mig. Melissa, Teresa, om ni lägger ut det på Facebook så kan jag tagga hans farsa sen. Vet du vad Jocke sa? När han kommer hem och hans pappa får se den, då kommer han säga, det var fan på tiden. Hur känns det? Överraskning! Ja! Surprise! Hade du förväntat dig det? Nej, okay. Utav allting! Rasmus! Nej, gäller alla oss. Du ska förvänta dig vad som helst. Förvänta sig allt. Mm. Ja, vi firade alltså ju inte förra året, så nu slår vi till. Det gick på som hoppar ut och tårtan. Ja, egentligen. Nej, men jag är inte bra. Här, få en extra. Va? Det är väl... Oh my god! Vad fan är det? Oh my god, det måste vi prova. Det här måste vi köra. Okej, okay, Rasmus, bara så du vet. Jag gick med på den bara för att de sa det, men jag tänkte vara snäll så du fick den där också. Ja. Vänta, jag just det, fan. Okej, den här tjänsten exploderar den där. Oh my god. Vi borde köpa en sån här till Emil. Nej, aldrig i livet. Vill du, Rasmus, vad heter min idé? Varför ska jag täcka med choklad och sa förlåt, men Alex använde den lite innan. Hon är sjuk, hon är sjuk. Ja. Nej, jag är faktiskt jättenormal. Sjuk. Är det pasta? Ja. Jag vet inte varför det är. Och du får hämta alla sånt. Ja då. Ja, en is. Är du glad alltså? Alltså, jag är fan rörd egentligen. På ett konstigt vis. Det är bra. Gives... Oh, vänta, läs. Gives a fabulous butt-pounding sensation. Ska vi bli oroliga? Butt-pounding, Alice kan också använda. Ja, exakt. Vi kan dela. Ska vi bli oroliga med att Rasmus var den första som tog ut den ur lådan? Min ligger gömd i min byrålåda. Alex, fy fan jag kommer döda dig. Jag känner att du kommer döda dig. Okej, jag tror. Håll igen den där armen. Ja, eller hur? Och jag fan, alltså gud, jag kommer typ låsa min dörr
in till typ mitt hus varje gång. Och ni, min lättnad att jag inte behöver ja. Alltså det här vi inser ni hur mycket det här kommer komplicera. Nu följer med. Oh, you're doing lax. Japp. Och jävlar vad brutalt. Då ska vi städa våra spyor. Vi har gjort smoothie challenge. Det var extremt, men det var gott. Typ. Nej, nu ljuger jag. Lyssna inte på mig, det var inte gott. Fast Belgien drack upp både Rasmus och hans. Jag drack inte upp min. För det var för äckligt. Oj, där. Vad tyckte du om din... No comment! Fast det så går ut. Man är om. Och det är Rasmus med sin present. Kaj! Är du nöjd? Jag är fan lätt nöjd med den här så man använder den igen. Det är bra. Ja. Oh, bacon. Bacon. Ben ihop då? Tillsammans eller ben med domino? Tillsammans va? Okej. Okay. Nej, var med benen här. Vi måste prata strategin nu. Vi kommer falla framåt. Okay. Någonting som är det första vi måste göra det är att få loss armarna. För får vi loss dem så. Ja, Emil, snälla håll dig. Vi måste prata strategin vi ska komma ur där. I och med vårt försmak är det filmen? Hur länge är det filmen? Lägger du ihop? Lägger du ihop? Målet, målet är att få loss armar till vi försöker... Wow, dina kronor är väl, kommer att vara väldigt säkra där. Okej. Det är mycket tejp på. Är det inte? Oj då. Men vad bra. Och den är ju skattad huvuden också. Emilissa, du får ta lite kort också. Ja, men jag filmar. Du kan ta bild medan ja, jag ska bara ta bild. Ska jag bara ta det sista här då? Oh okay. My god. Fast de har ganska enkelt att se loss där, men de skitsamma. Ey, ta en bild nu typ. Alltså vi hade våra armar fast mot våra kroppar också. Ja, men vi kör så här. Jag undrar, alltså du börjar bli väldigt röd om din arm, vet du. Vem då? Rasmus. Ja, jag vet. Okej, men Lisa ska ta tid också. Ska jag? Ja, så är det 10 minuter. Och de kommer ju hinna tidigare. Det enda de behöver göra är... Vi trycker ihop rumporna och böjer så här. Ja, det gör vi. Och så spänner vi och så drar vi åt oss... armarna. Ja. Åh, gud. Okej, 3, 2, 1. Alex. Ja, okej, det var benen. Aj, aj, aj. Åh, gud.